börja med att gratulera dig priset som årets kulturmiljökommun 2018. Mm, tack så mycket. Vad heter du? Lars Altner, kulturchef i Värnamo kommun. Vad är det ni har gjort som gör att ni vann det här priset? Ja, det borde jag inte fråga juryn, men jag tror att det är att vi har jobbat väldigt brett, målmedvetet och under en lång tid med att sprida kunskap om kulturmiljö och kulturarv i breda grupper och också haft ett baslinjearbete med kulturmiljöplan, en ansvarig kommunantikvarie som kan jobba över förvaltningsgränsen och att vi har varit ganska nyskapande och nytänkande. Är det du vill skicka med till andra kommuner som aspirerar på det här priset? Ja, jag skulle säga att man behöver en kulturmiljöplan och en tydligt ansvar i grunden. Sen behöver man samverka för man har begränsade resurser som kommun. Vi har samverkat med länsmuseet, med länsstyrelsen, med civilsamhället i form av hembygdsföreningar, andra föreningar och inte minst med skolan. För det når verkligen brett, det når alla grupper i samhället. Har du något konkret exempel på vad ni har gjort? Ja, med skolan till exempel så får ju alla fjärdeklasser åka till Nydala kloster och leva medeltidsliv en dag och förbereda det i skolan, slöjden, alla olika ämnen. Åttonde klassaren får åka till Ominebruk. I tvåan så går de som in i Värnamo går till Appladalen som är en hembygdspark. Vi har arbetat, etablerat en kulturarvsnod där hembygdsföreningar och andra föreningar får presentera sig för en ny publik på ett nytt sätt. Så just nu har vi då Fryhjälle hembygdsförening som ställer ut, men på ett nytt koncept där elever på Fryhjälle skola då har spelat in 4 filmer. Vi visar föremål som hologram och vi knyter föreläsningar, exkursioner och annat till den här utställningen. Om jag skulle jobba på en annan kommun, kan jag liksom hitta någonting på en sajt och hitta inspiration? Ja, vi har en hel del digitalt kulturarv som är digitaliserat, men jag tror vi ligger nog lite efter det. Vi gör först och så kommer vi på att ja, men vi måste sprida det också. Och sen så är det lätt att man fastnar i, ja men vi lägger bara ut allt digitalt och så finns det där, men det måste ju nå ut och hitta också. Mm. Men vad finns det för planer nu då? För ni kan ju inte lägga av nu. Nej, nu närmast så fortsätter vi med Gummifabriken som är ett hus för kultur, akademi och näringsliv, ombyggd gummifabrik då, där vi hela tiden lyfter fram historien. Senast var det med musikteatern och Gummifabrikens historia med barn och pensionärer på scenen. Vi fortsätter nu att bygga på Värnamos möbeltradition genom att vi låter Mats Cecilius designa en flygel till auditoriet här i Gummifabriken. Vi kommer plocka in en utställning från Sarajevos stadsmuseum för att lyfta kulturarvet för en väldigt stor grupp i Värnamo, just från Bosnien. Och så jobbar vi vidare mot Värnamo stad som fyller 100 år 2020. Fullt upp alltså? Ja. Grattis. Och ja, du var ju väl förtjänt. Ja, tack så mycket. Tack.